det gör. Ja, varsågod, titta. Belysen, nu förstår jag att det filmar i alla fall. Det är belysning på det. Vi kan köra upp för spacka också på det här viset. Långt till. Ja. Jag vet inte vad man stänger av, men det är den där lilla gråa knappen. Inte samma som stationen. Okej, hej då. Hej då.